Lite nervöst. Är det det? Ja. Men vi har ju dig här så det går säkert Ja, bra. men jag kommer ju inte bara kunna vara med och hjälpa till här. Nu rullar vi ut här. Nu kör vi på. Han är taggad, Thomas. Nu ska vi ut. Nu du. Åh jäklar. Hallå, hallå! Hallå ja. Hej Douglas. Hur är läget, Thomas? Det är bara bra. Vad ska vi göra idag? Nu ska vi försöka få ut en gammal Volkswagen 56 som har stått i ett antal år. Den har inte stått här så länge, men den försvann från vägarna 1968 i maj någon gång. Och på den vägen är det, och då... Jävla telefon. Du har lite hjälpredor med dig också? Ja, vi har ju Opel-Johan, det känner ju alla honom. Mm. Och sen har vi min bror Anders här också. Opel-Johan känner ju alla till. Ja. Men du har ju också varit i bild och varit med i stort sett på alla avsnitt. Ja, jag har ju hamnat lite i bakgrunden, även om man inte ville det. Men det är ju alltid trevligt. Ja, du har också varit och grillat korv och Sibylla och du har varit lite överallt i mina videos. Ja, man hamnar lite där, även om man inte vill kanske. Så idag får du stå i förgrunden, helt enkelt. Då ska vi försöka få ut den gamla bubblan här. Ja. Det ser ut i den gamla bilen här. Hur länge har den stått här? Vad sa vi innan? 2000? Den har stått här sedan 2004, 2005. Ja. Den har inte varit i trafik sedan maj 68 tror jag det var. Den körde sista gången. Sen togs motorn ur ett säte och sen är det är det som fattas i den här då. Sen har den stått tills du min kära bror fick, vad ska man säga, de skulle köra till skrot. Mm. Och då var du frågan om jag ville ha den. Och då var vi hämtade den. Det är väl historien så långt. Men vad var värdet i en sån här bil då, på den tiden? Jag vet inte, några tusen kanske. Ja, inte pengamässigt tänkte jag, men fanns det någon... Alltså du menar på 60-talet då? Ja. Ja, den var ju bara 12 år gammal, så det är klart att vi tycker väl att det är lite konstigt att den försvann från vägarna så tidigt. 500 kronor så fick du ju faktiskt en riktigt bra bil. Ja, den här du låg lumpen, då var du 300 kronor för den någonting. Ja. Det var ju ingenting. Nej, det var ju inget värde så då. Nej. Utan det var ju... Det var en billig bil. Det var en billig bil, ja. Ganska hållbar. Ja, gick den sönder så fanns det på skroten hur mycket mesta. Som helst. Ja. Ska vi ta och filma han som är min assistent här idag? Ljushållaren. Ljushållaren. Hej Johan! Hej! Kommer du få ont i armen då tror du? Eller? Ja, det kommer kännas imorgon. Träning är nyttigt. Så är det. Planen är att registreringsbesiktiga den först, i och med att den har gått ur registret. Så ursprungskontrollen är färdig på den, så den är klar. Så nu gäller det att få in den, renovera bromsarna och det är väl de bitarna. Och framvagnen går igenom sånt så allt fungerar på den. Sen är väl målet att besiktiga bilen. Sen får det väl komma lite allt eftersom. Jag har rätt mycket grejer, får börja leta lite i gömmorna vad som finns. Så det går nog att plocka ihop det mesta här inuti bilen. Sen får den behålla som den är utvändigt och allting. Här blir ingen lackering eller något sånt. Vi har ju buckelmannen, en Opel-Johan, han får väl trycka ut bakskärmen på när han har fått lite stryk. Och, så han får lite att göra. Jag har inget sen innan. Det är ju en VW, det är ju ingen Opel, så det gör han med glädje. Sen får han nog se ut som han gör. Kanske en liten polering på den. Vad behöver vi nu då för att få ut den här? Muskelkraft. Reservhjul. Kompressor. Draglina. Domkraft. Ja, jag tror inte vi behöver. Har vi någon häst? Jag tror vi inte behöver. Vi behöver ingen domkraft, Johan. Häst det hade varit bra, för det låg en sån här smidig svängradio på dem. Ja. Men Johan, du som har hämtat en och annan Opel, vad har du för problem då när du får bromsar. Bromsar, ja. Bromsar. Hjul går ju alltid att få runt. Släpper bromsarna så spelar det ingen roll om det är punka eller inte. Det brukar gå att få ut skiten i alla fall. Men sitter bromsarna så då kan vi ha problem. Nu har jag inte en aning om den här överhuvudtaget, men vi får hoppas och be till gudarna. Det är en VW. Men den håller ju luften den där. Herregud, det gamla däcket. Det är ju nästan för bra för att vara sant. De satt ju på när vi hämtade bilen för länge sedan. Det hade aldrig hållit så länge ett modernt däck. Spara lite luft i framdäcket. Titta, det funkar även det här. Vad duktig du är på att pumpa, Thomas. Ja, precis. Nu ska vi nog inte ta i mer för det. Ja, det var inte så illa. Ska vi öppna och se hur det ser ut där fram om det är något kvar här. Titta där. Inte ens rostigt i reservhjulsbaljan. Helt och fint. Det är ju sanslöst. Otroligt. Det är ju det vanliga, att det är sönder. Men det ligger väl en ny sån hemma. Det ligger nummerskylten. Du tror det är bensin i, eller?
Det luktar gammalt. Det luktar så gammalt och gott faktiskt. Gör det? Ja. Jag får känna. Det här var länge sedan. Vad är det som luktar? Jag tycker det här Bly. luktar peck. Ja. Gamla motorcyklar där man lyfter tanklaket. Det luktar ju så äckligt. Ja, men då ska nog rengöra den här tanken lite. Det tror vi nog, ja. Men du Johan, det är du som är head of belysning här. Det Oj. blir kolsvart när du håller på. Så. Nu blir det bättre. Ingen musskit vad jag kan säga. Nej, Eller råttskit eller vad det nu nej. är. Det verkar vara rätt så rent från det. Symmetriska lyser. Det är ju utan den här kilen på glaset. Lilla VV-märket här uppe. Det syns det knappt där, men det är ju rätt otroligt att den är så pass het som man är här. Ska jag vara ärlig tror jag inte det är någonting att svetsa på den här bilen egentligen. Det är ju ganska torrt när det står så här inne. Det är luftigt. Och det är väl det som är räddningen också. Man är lite förvånad att det inte är mera rost på den än vad det är liksom. Här är lite buckligt, ja. Det har han fått. Men där har vi ju buckelmannen. Det är därför du är med och tittar på det här. Ja, var det därför du skulle med mig? Vad är det för dekal där framme? Vad är det där? Wolfsburg, det är väl stadsvapnet i Wolfsburg där bilen tillverkas. Det är det tidiga märket, sen byttes det ju till lite modernare. Så 1960 tror jag var den andra märket kom. Det är emaljerat märket, det är lite häftigt. Ja, vi ska se om det kan ju hända att han rullar så lätt så att... Ja, vi testar i alla fall. Ja, du behöver inte. Du behöver inte. Vem Jag styr? måste svänga, jag har inget fönster som kan in här. Du kan nästan sätta dig, Thomas. Ja, det här gick förvånansvärt lätt. Han har stått här så länge med dig. Ja. Är det några bromsar på? Nej, Herregud vad lätt det gick. Åh gud vad lätt det går. Ja, det här gick ju lite för lätt. Det här var orimligt smidigt. Så här smidigt har det aldrig gått med mina Oplar. Nej. Jag ska alltid jäklas. Hur är det med bubbla då? Har du haft mycket sånt? Ja, jag har haft ganska många och jag har en cabriolet från 1975 som jag kör med nu och sen har jag väl 1, 2, 3, 4 stycken till. En gammal från tidigt, ja jag tror den är tillverkad slutet 49 och en från 51. Det är sån här skogsvrak. Och sen en 73 1303 som är ganska hyfsad i skalet och den ska det väl bli något roligt av framöver. Och så är det 56 nu som vi ska försöka få ut här. Så, ja, den har klarat sig jättebra bilen. Det är ju otroligt egentligen så gammal som den är. Det är ju som sagt, här har den fått lite stryk på bakskärmen men vi har ju det originalskärmar på den så man vill ju gärna behålla det. Och som sagt, Johan är ju duktig så här ska han få ge sig på den och knöla ut den. Sen är det den ovala rutan som sagt detta är en 56, 57 var sista året men den här lilla ovala rutan den är jättesnygg. 53 kom denna rutan, så var det 2-delad ruta på de tidigare. Här kom ju de dubbla avgaspiporna på denna årsmodellen. Det utvecklades ju rätt mycket. Riktigt glas är det i dem, det är ingen plast. Glaslins. Det finns ju som sagt var ingen motor i den här. Den togs ju i den då när han ställdes in. Jag har motorer till de här. Jag har 2 stycken som har varit i brandsprutor och de är ju välskötta och servade hela tiden. Vad sitter det för växellåda i en sån här? 4-växlad med osynkroniserad etta. Ja, alla bilar hade ju så. Och här är väl lite att göra här bak med. Det hänger lite utav det här isoleringen. Men det ska vi fixa till. Hur mycket delar har du då själv? Ja, det beror på vem du frågar. Frågade min fru så tycker hon att det är för mycket. Nej, jag har samlat på mig ganska mycket med åren. Det är väl alltid från motorer, jag har växellådor, jag har skärmar och inredning. Ja, det finns väl i princip allt. Mycket nya delar som ligger i de vackra originalkartongerna. Det är också lite kul att ha. Och det var till och med lura på Johan en sån här bil också. Ja, Johan han köpte min gamla 58. Ja. Jag hade haft i, jag tror, över 30 år. Och jag skulle inte ha någon VV överhuvudtaget och du tjötade på mig. Ja. Och då sa jag, ska jag ha någon så ska jag ha en sån här gammal. Och då visade du en bild på din. Som en sån här då. Ja. Ja, den vill jag ha. Och då blev det den. Den får du inte köpa, sa du då. Och tog det 3 år. Ja, sen blev det den. Det är en jätterolig bil, Bubblan. Den går hem hos alla, ung som gammal. Det finns ju många och det kommer ju fram sådana här gamla bilar som har stått parkerade länge. Det fanns bara en stol säger du? Ja, det finns bara en stol, men jag har en i samma tyg hemma. Sen får vi se hur vi ska lösa ryggstödet. Klädseln ligger ju där vid, men den har ju råttorna tuggat lite på. Det är ingen gaspedal på den här utan det är liksom en liten ishockeypuck. Den var fram till och med 57.
Sen är ju den här, det är ju ett extra tillbehör. Det skulle ju vara lite damvänligt. De körde i högklackade skor så var det lite lättare att ha det här än bara den lilla rullen att trampa på. Bensinkran, så det finns reservtank 5 liter. Det är också lite udda. Så var det på de här gamla. Och bakelitratt. Ja, bakelitratt. Men det lilla Wolfsburg-emblemet i mitten. Och sen har du de här med fina plast. De är ju lite färgade. Lite speciellt. Backspegeln är ju lite mindre också i de här. Men som sagt då, den är väldigt frisk i golvet i plåten här. Rutan då, vad är det som har hänt här? Nej, det har nog något som har ramlat emot rutan så det finns ingenting kvar av den. Och då blir det lite nödlösning med silvertejpen och en sopsäck. Det är så det blir tätt, det regnar ju ute så det blir så blött i bilen. Rutor har jag, sådana här sidorutor, så det är inga problem med det. Jag har allting till den som jag tror inte behöver köpa mycket mer än bromsgrejerna till den. Men vad ska den här nu någonstans då, sen, när ni har fått ut den härifrån? Nu ska den till Opel-Johan. Allting ska till mig. Till Opel-Johan. Jag har garage hos Opel-Johan. Vi har gemensamt umgänge. Och då ska vi dit. Sen får du inspektera lite vad du ska göra. Ja. Pissväder ute. Pissväder Som ute, ja. vanligt. Ja, som vanligt. Ja. Ska vi ta tag i det här då så vi får ut den Nu här? sätter vi igång. Ja, Vi kan inte stå här och Har vi kaffe? dega. Men det blir mörkt snart också. Det blir mörkt, ja. Lite nervöst. Är det det? Ja. Men vi har ju dig här så det går säkert Ja, bra. men jag kommer ju inte bara kunna vara med och hjälpa till här nu. Nu rullar vi ut här. Nu kör vi på. Han är taggad, Thomas. Nu ska vi ut. Nu du. Åh jäklar. Ta i lite då. Ja, jag vågar inte. Det får sån jäkla fart. Nu bromsar jag här. Kör nu bara. Nu puttar jag. Herregud. Herregud. Ja, det går bra. Kom inte så långt. Det var blött och gott. Men det här gick ju mycket smidigare än vad jag trodde. Jag med. Ingen utmaning alls. Ingen Opel heller. Nej, precis. Då hade vi fått ta mat med oss. Och sen när vi rullar ut så hade det hälften legat kvar i rost där inne eller? Ja. Nu kör vi. Det blir bra det. Har vi någonting att lägga under däcket där kanske? Jag gillar ditt säkerhetstänk här med en kvist. Ja, jag hade inget annat. Den här är utformad för just det här ändamålet där så. Kan man lägga en framför också om man vill så har du en säkerhet åt bägge hållen. Ja, precis. Thomas, har du sett bakrutan där? Ett Opel-märke. Det var nog därför han kom ut så smidigt. Det förstår jag som har ritat det här, ja. Stör en sån fin bil på det. Då får vi väl göra så här. Det är ju tyskt i alla fall. Ja, precis. Ser den bättre ut än vad du kommer ihåg då? Ja, jag kommer ihåg att den var väldigt bra i plåten. Men det ser ju värre ut än vad det är egentligen. Det är alltid kul att ta ut en bil som har stått inne. Det är något visst. Får vi se när vi kommer till Skillingaryd. Det mesta dammet hinner väl blåsa av på vägen. Från början tänkte jag renovera hela bilen, lacka om den och allting. Men nu känner man nästan att jag vill ha den som den är. Det finns så många nya renoverade bilar, men de här gamla, ja, han såg ut som man gjorde på den tiden. Och det uppskattas nog rätt många. Ja, detta gick fantastiskt bra. Med tanke på då att hjulen, vi har aldrig bytt några hjul på det. Nej, Så de måste ju vara ditsatta på 60-talet. de är sedan 60-talet, ja. Men hade du med dig andra däck? Ja, 2 stycken Esso vinterdäck. Esso? Det har du inte hört talas om. Jo, Esso vet jag. Det fanns när jag var ung som mack, men jag har inte vetat att de gjorde däck. Jo, det fanns. Du ska få se ett sånt däck här, det måste vi titta på. Vi hade ju med oss lite grejer här vid fall det skulle krångla. Nu gick det ju jättebra, men har du sett några sådana här däck, Douglas? Esso vinter. Det var härliga grejer. Riktiga härliga grejer. Vilket mönster. Ryska högfartsdäck. Säkert ett jättebra grepp på den tiden. Det lät nog riktigt bra när de körde det här. Undrar var den tillverkad någonstans, jag tror. Made in Sweden står det. Esso, det låter ju lite roligt faktiskt. Kanske Gislaved som gjorde de där. Ja, det skulle inte förvåna mig. Ja, de gamla Porsche 356 hade ju de här samma. Det är ju lite populärt att sätta på Porsche-fälgar på bubblan också. Men vet, det kanske blir på den här lilla svarta. Man ska aldrig säga aldrig. Lite kul måste man ha. Men ska vi försöka få den här upp på släpvagnen då, så åker vi vidare och tittar på din cab också kanske. Absolut, det ska vi göra. Ja. Nu ska vi se om Johan har skött sig där uppe så han har fått fast bilen. Sen åker vi. Stannar du där så trycker vi på här. Herregud. Så.
Det här känns ju säkert att stå här. Ja, det lär ju landa mjukt i alla fall. Ja. Repa inte lacken. Nej, jag ska försöka. Där går han ju på lite mer hitåt. Så. Han ligger utanför där borta. Där. Så. Klockrent. Ja, du blir kvar här då? Nu blir jag kvar här. Det var väldigt roligt detta. Ja. Det var det. Och att det gick så klockrent med. Men att han rullade så himla lätt. Och som sagt var, han höll luft. Ja, men det var roligt att träffas. Nu drar vi vidare till Skillingaryd då. Lycka till. Ja, hej på det. Hej. Nej, jag vet inte. Jag går väl lite försiktigt. Douglas får lägga sig framför annars. Annars så styr vi väl in i väggen. Är det bra för ryggen här, Johan? Det är jättebra för ryggen. Och Thomas är livrädd. Ja, jag åkte 7 kilometer i timmen. Det är kvalitet det här, Johan. Om du svänger lite åt höger där så vore det bra. Lite mer Jag åt ser höger. ju inget. Ja, vi är nere. Jag måste säga att det här har ju varit stolpe in hela dagen än så länge. Ja, otroligt. Orättvist. Förenklat. Det är ingen Opel. Men om vi tittar lite här då. Det här var väl det här som inte var så roligt på den här. Ja, det här såg vi ju inte när han stod i laggården. Där har han gått emot en rejäl smäll. Så han har ju fått sig en tryckare härifrån, skulle jag tippa. Ja. Så skärmen har ju vikit sig. Så här har du en rygg. Ja. Här går ju skärmkanten. Ska ju fortsätta här egentligen. Ett par centimeter längre in. Om du drar den linjen teoretiskt sett här så ska han fortsätta där. Så här är det ju. Det ska ju in, vikas upp, riktas ut. Så att man får med sig allting ihop här och samtidigt som man... Annars tycker jag linjerna stämmer här och så har vi den skadan som är här bakom. Där och den fortsätter ju där. Ja. Skulle jag tippa. Annars är det väl inte så mycket där. Den här skärmen ser ju faktiskt jättefin ut. Den är helt oskadad. Ja. Som vi ser nu. Här har vi ingenting. Där har vi en. Sen har ju den här fått lite... Sen har ju den en smäll. Den är ju den sämsta egentligen för den är ju lite där nere. Ja, där har den gått sönder där. Men om man riktar ut den. Börjar här. Så man får, du ser ju att han kommer där. Rikta ut den där. Svetsa igen den sprickan. Då får man lite stabilitet i den. Och sen trycker man ut den här skadan. Det är nästan så att man kan demonstrera hur välformad eller väl anpassad plåten är. Nu hade inte kraft nog att göra det. Men... Det löser du, Johan. Vi har ju inte ens gått in på det i detalj, Johan, men du jobbar ju med såna här grejer och riktar saker. Jag har ett företag som sysslar med att rikta parkeringsskador till dörruppslag och mindre parkeringsskador utan omlackering. Smidigheten för bilfirmor och bilverkstäder då, så att man, och även privatkunder. Väldigt få sådana dock. Smidigheten kunna göra det på plats. Så när du har rekat bilen, bytt in den och gjort i ordning den och alla de här grova reparationerna färdiga och ställt in den och den är blank och fin och så ser man de här irriterande bucklorna som gör att bilen blir mycket äldre än vad den egentligen är. Och kan komma och så fixa det på plats i bilhallen. Eller i verkstaden. Även Oplar. Även Oplar. Det ska faktiskt bli kul att hugga tag i den för att plåten i de här gamla är ju riktigt härlig att jobba med. Det är hög kolhalt i den. Det blir en lättjobbare, det blir liksom som lera. Du tror det finns hopp om det här? Ja. Han är 65 år gammal. Ja. Det är klart det är. Han är pensionär. 65 år och inte opererad. Precis. Väldigt få 65-åringar ska sluta med det. Den är ju inte svetsad någonstans. Motorn då, var har du den? Motorn står inte här, den står i ett annat garage. Det är som sagt motor från en brandspruta. Den måste kompletteras med termostat och de här grejerna. Så det är värmekamera och det här. Så det är, sen är det väl liksom, det är lite små saker att byta ut så det stämmer överens med bilens saker. Det är magnettändning på en sån gammal motor så måste ju lite fördelare. Det är väl det stora hela. Du hade väl några fler bubblor här? Ja, vi har ju... Det är en cabriolet från 1975. Färgen är ju 70-tal så det skriker om det. Jaha. Kulören är underbar i kombination med suffletten och klädseln inuti. Som sagt var det är ju... Suffletten är bytt på den. Inredningen är fortfarande originalet. Och det är ju inte så illa heller på en cab för det är omstoppade säten men annars så är det originalet. Det går ju rätt illa åt dem, fukten när det regnar och sånt. Den är omlackerad bilen, jag tror runt 2000 någon gång. Fälgarna har Johan lackat om som originalet. Sen är det i princip lite bromsar och sånt som är gjort på den, mer har jag inte gjort. Inte originalratt.
TV4 hade den här bilen och gjorde en kriminalserie, Anmäld försvunnen. Då hade hon tjejen som var polis där, den här som sin bil i den serien. Så det finns väl på några YouTube-klipp, man ser den här bilen rulla förbi. Och då fanns den här ratten i bilen, det ser man på de här filmsnuttarna som är där vid. Och därför tycker jag den får vara kvar i bilen. Även om många tycker det ska vara original, men lite kul måste man ha. Var hittade du den här någonstans då? Den har min syster haft tidigare. Och sen när hon gick bort så tyckte min systerson att jag skulle, som gillar bubblan, att jag skulle ta över den. Och gjorde jag så, köpte den. Brukar du någonting då? I sommar har det varit lite dåligt. Annars så kört ganska mycket med den. Underbar bil att köra. Sen blir den lite härlig när man lägger ner suffletten. Det blir ju som en gammal barnvagn ungefär. Han ligger här bak, det är som en 30-talsbil. Det är härligt. Det här är sista generationens baklyck. Ja, det är det. Jättestora. Men det syns ju. Jämförelse med de små på 56an vi rullade in. Det är lite skillnad. Jag har läst någonstans hur mycket som ändrades på dem i jämförelse med den gamla. Det är i princip allt. Även om man inte tror det, men det är mycket. Det ändras pressveckor och allt. Och som den här stötfångarfästena på den här skiljer ju jämfört med ett år tidigare. Det här är en pressad plåtbit, det andra var 2 bitar som var ihopsatta. Det skulle vara billigare att göra dem. Men cabrioleten gjordes ju även, de här, det finns ju till och med 80-årsmodell av. Till Sverige importerades som ju bara till och med 74-årsmodell. För sen blir det ju krav på 3-punktsbälte bak i, de gick ju inte ha på kabel. Så den här är importerad 77 tror jag då, från Tyskland. Jag såg det fina grejer på väggen också. Där hänger en liten rest ifrån en som vi har skrotat en gång för länge sedan. Hade du skrotat den en dag med? Ja, det fanns ingenting att spara på den. Det är väl egentligen bara rutan eller den delen som vi sågade bort på den. Och framvagnen har jag kvar. Den har stått fuktigt så det var i princip ingenting kvar av den. Den släppte från bottenplattan. Så det var lite små saker som försvann ifrån den. Men... Nästan som en Opel då? Nästan som en Opel, ja. Jag vet inte säkert, men det sägs ju det. PV var ju en Gnosjöföretagare som köpte från Volvo pressklippen ifrån de delade bakrutorna. Gjorde spadar av dem. Det är möjligt det är så från bubblan också, men det vet jag inte riktigt. Men det är säkert någon som sitter inne med svaret på. Det ser ut som en spade. Jag tror vi ska ta till sommaren att du har ju min gamla gröna 58, Matilda har sin blåa 58 och så tar vi ut den här och så den svarta där vi så kommer Douglas och tar vi varsin bil och åker lite. Tycker jag låter som en jättebra plan. Då får vi säga på återseende då. Det får vi göra. Hej på det. Hej hej.